Den är vi, va? Det var sträcken armen och öppna dörren. Jaha, jag har stått där i 10 minuter nu. Bättre sent än aldrig. Om du letar till vänster där så hittar du en plånbok. Ja du, jag letar efter min frus riksbänk. Jaha, nej, det ligger på köksbänken hemma, det kan du helt glömma, vet du. Du får gå dit och kolla. Ja, tack för tipset. Ja, ingen orsak. Stänger du dörren efter det bara så? Det kan du räkna med.